stor isbjörn. En sann. Det är isbjörn nummer 2. De är riktigt stora, är de. Jag tror att det är de som har varit på Kolmården. Eller några av dem kanske, jag vet inte. Fåglarna vågar verkligen vara i närheten där. Man är inte rädd att bli isbjörnsföda. Vad gör hon? Ja. Jag undrar om de har lagt mat till dem där uppe eller någonting. Vad tror du? Ja, det har de nog gjort. Simma bara. Fast den simmar inte så mycket utan flyter ju mest. Gör den. Du vet, de har lagt lite mat i vattnet till den också, ser det ut som. Ja. Och där är den. Björn nummer 2. Titta på oss. Fick du med det? Ja. Kungen på klippan. Det är den där bara simma.